Alltså det är så här, har ni köpt julklappar igen? Eller har ni inte gjort det? Ska ni ju? Så bara kommentera det där nere. Yo, what up och välkommen till en ny video. Först och främst vill jag bara tacka er för 2900 prenumeranter. Det är ju sjukt. Så jag tycker ni skriver till mamma, pappa, bror, syster. Är det kusiner och sysslingar? Ja, precis. Så vi kan nå 3000 prenumeranter innan nyår. Det kommer vara otroligt, alltså jag hade varit så jävla glad. Och idag så ska vi skaffa en present till min mamma som fyllde 50 för jag bara någon dag sedan. Och jag har verkligen ingen aning vad jag ska köpa till henne. Hon har verkligen inte sagt vad hon önskar sig. Så det här blir ju jättekul. Så planen idag är ju att vi ska försöka hitta någonting till henne. Så om ni inte har missat det så är det ju Black Friday. För det är fredag då. Jag vet inte, ni kan ju se den här på söndag idag då. Det här är liksom vädret som vi har idag. Kul va? Nej, det suger. Det här är vad vi vaknar till varje morgon. Kaos! Verkligen, hemskt är det. Så planen är nu, sticka till bilen, åka till närmaste köpcentrum, leta upp en present. Och där den här mitten fingret var, det var köpcentrumet. Och jag har ingen aning hur det kommer bli att filma där. För att det är Black Friday, det är jättemycket folk. Och antagligen ännu mer vakter som kommer säga att man inte får filma. Men vi får se vad som händer. Antingen så får jag filma eller så får jag inte filma. Skitsamma, nu kör vi. Evelina, tryck på knappen. Jag trycker på knappen. Fan vad gud, high five. High five. Så jag har min outfit idag. Ja, snygg. Vi har samma jacka. Eller likadant. Likadant. Nästan. Ja, oh, fan vad nice. Nice, go! Ja, oh, kolla på oss en gumman. Jag såg ingen. Nej, det regnar. Upp och hämta paraply. Nej. Du har mössa på dig. Ja, vadå då? En kamera. Jag har också en kamera. Ja. Black Friday var det va? Vi ska dit bort. Vi är här med en jävla kö. Orkar inte. Sådär ja, nu är vi på hallarna. Nej, A.k.a. Eurostop. Okej då, vi är snart där. Och på tanke på alla de här bilarna som är här, som ni inte ser för det är fokus med nu, så kommer det här vara kaos. Men vi springer in och så får vi se hur det blir. It's our time to shine. Yo, that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself. Alltså det är så mycket folk här. Det är helt sjukt och jag har inte hittat någonting till mamma heller. Nej, så jag har faktiskt ingen aning hur vi ska lösa detta, men vi får springa i andra butiker. Annars får vi åka någon annanstans. Kanske man kan köpa någonting sånt här till henne. Jag vet inte ens vad hon gillar. Eller vad hon ens har för färg. Ja, nej det är det. One eternity later. Ja, vi var på hallarna. Det fanns hur mycket som helst, men ingenting som jag kunde tänka mig köpa till min kära mor. Så vi får helt enkelt åka till stan och fixa någonting där. Och nu börjar ljuset försvinna för oss. Så jag vet inte. Det här kommer bli en nattvlogg helt enkelt. Men när vi väl kommer till stan så kommer klockan vara 8 i natt. För det är så mycket bilar överallt. Alltså, jag sätter upp min kamera i bilen så ni får se hur lång tid det tar. Och vad gör de? Stå mitt ute i vägen. Nej, vi ser inte för vi sitter på färre sidan. Jag skruvar fast kameran så får ni se hur mycket bilar som faktiskt är ute och kör nu på Black Friday. Mitt i vägen. Nu brinner det, eller så har någon krockat på Black Friday. Det är väl klart. Och så en till. Kom en till där också. Och en till. Ja, det ser man. Och en till. Fast en polis. Ja.
a weapon. Attack with no questions in my own section, and they still disconnected because their mind's been infected and they're filled with objection, too filled for recollection. So we're losing all attention. They don't know I'm in contention because I'm gaining their attention, because I'm making a connection. Lyricism and aggression got me feeling my ascension in my passion, my profession. I'm attacking my obsession, taking action and progressing. I go off on the enemy. That's what makes them scared of me. Nu är vi på Pakistan och ja du, alltså det är fy fan vad mycket folk. Bilar överallt och polisbilar och brandbilar och ambulanser och kallt och vänta lite. Så nu ser ni mig igen. Ja nej, det var för mycket bilar, det tog alldeles för lång tid för att åka. Ja, 3-4 kilometer kanske, jag vet faktiskt, det är något sånt. Som sagt, det skulle bli en nattvlogg i alla fall. Yay! Yay! Ja, men vi ska taska in här nu och så ses vi i butiken helt enkelt. Alltså det är så här, har ni köpt julklappar igen? Eller har ni inte gjort det? Ska ni göra? Så bara kommentera det där nere. Jag vet. Kan du köpa någonting till mig? Älskling? Är det inte bättre att du bara köper kläder typ på internet eller någonting? Jo, men det är ju det jag brukar göra, för jag hittar aldrig någonting i butiken. Det enda jag hittar är typ den här, men jag vet inte ifall jag vill ha den. Nej, för jag börjar bli liksom trött på att gå i butik med dig. Jag med. Ja, med dig själv. Ja. Ja, jag förstår det. Det är hemskt. Ja. Usch. Usch. Ja, vi hittar ingenting, så jag känner att vi kommer få göra nödlösningar här nu. Vad är det? Det vet du. Ja, just det. Ja, så vi får göra det. Jag tror det faktiskt. Ja, jag med. Det blir bäst. Mammor. Sådär, nu har vi skaffat hennes present på Systembolaget. Grattis mamma. Men ni får se hemma vilken jag köpt. Det är faktiskt en jävligt snygg flaska och antagligen jävligt god någonting. Men vi hoppas det i alla fall. Ja, men vi får se. Så vi ska inte Kubus nu skaffa någon. Oj, man ser inte mig. Men vi ska skaffa en kanske en fin jultröja till Evelina. Yay! Så vi ses hemma. Sådär, hemma igen. Och ja, det börjar bli jävligt kallt och riktigt mörkt som ni ser. Det är kväll nu. Och ja, det finns inte så mycket man kan göra ute just nu. Och som vanligt så är det pizza ikväll. För att vi har varit på språng hela dagen, så fick bli något lätt. Så detta är... min. Det är din. Och den här är min. Four cheese. Ah, det kommer bli så nice. Så mammas present är den här då. Det är the perfect start. Ja, det kan ju misstolkas. Men det är... vad var det för något? Vin. Vin. Vinchampagne. Så hoppas hon gillar detta, för det är en riktigt cool flaska måste jag säga. Jag tror man kan ta upp den här. Eller? Jo, det kan man. Det gör, ska vi inte göra. Jag ska visa henne. Så fel håll. Ja, typiskt. Här i alla fall. Jag har ingen aning om den här är ens god. Men det får den vara nu helt enkelt. Så vi lägger ner den här igen, så vi inte förstör den. Hoppas hon gillar den, för det var det enda som fanns som jag kunde köpa. Hon fyller liksom ändå 50 år, så det ska man ändå fira på det bästa sättet. Och det var ju länge sedan hon var 18. Så hon får ju dricka lagligt nu. Så... oj, oj. Oj, oj, oj. Så kvällen kommer bestå av att äta pizza och kolla film och ta det riktigt passivt. Nu är ju bara frågan vilken jävla film vi ska se. Jag röstar ju på Transformers. Men hon gillar ju inte det så. Nej, det gör jag inte. Men jag kollar ju på filmer som inte jag gillar för hennes skull, så hon kan få ställa upp den här gången med. Men ja, så... Vilken tur att du har en dator och kan titta på då. Ja, vilken tur att du har en dator som du också kan titta på då. Oh. Äg. Så nej, vi får se vad som händer helt enkelt. Så, whoop! Tomorrow. God morgon allihopa! Jag glömde säga hej då igår. Men det var för att... vi gjorde ingenting speciellt. Vi kollade film, käkade lite godis, käkade lite pizza. Nej, så jag tänkte att vi fortsätter lite på den dagen, så videon blir lite längre och så har ni kanske någonting att kolla på. Så just nu så är Evelina på väg till sin bil för att hon ska hämta den. Vad i helvete? Är det fyllt? Så planen just nu idag är att vi ska åka och byta däck. Och sen efter det så ska vi väl hem, fixa oss och lite sånt och dona för att vi ska fira min mamma ikväll. Så jag tänkte såhär, ni får hänga med när vi byter däck. Jag tror inte de vill vara med på film heller dock. Ja, vilken fan alltså. Det är jobbigt. Fan inte lätt. Men jag måste gå ner nu i alla fall, för jag måste hjälpa Evelina med hennes däck. Så hon får in dem i bilen. Åh, det är så kallt. Vill inte gå ut. Kolla, det ser ju till och med kallt ut. Ja, men i alla fall. Jag tycker vi springer ner och hjälper henne nu. Så hon får lite hjälp.
see you can't predict my tendencies. I offer no transparency. Some people think I'm lost, others think I'll be a legend. I'm never gonna stop till I'm one above second. And my thoughts at the top of my mind stay present. Don't let your dreams stop, cause dreaming is a blessing. Yeah, they tell me all the same. Told me I won't make a name. But it's not about the fame, it's about keeping me sane. So I stay within my lane. Feel my blood pump through my veins. Feel adrenaline, no pain. Så där ja, då var inrullningen inrullad. Inrullningen inrullad. Ja, så hennes däck är där bak. Ni ser dem ungefär här någonstans. De får stå där. Ramlar de så ramlar de. Så nu ska du köra mig till min bil. Jajamän. Det är ju jättelångt. Ja. Den är där borta. Det är bara för att spara till. Över vägen. Sen har vi en halvtimme på oss att åka dit vi ska. Alltså det är väldigt kallt idag, men det är väldigt fint måste jag också säga. Men nej, det är, jag gillar värme. Jag och sommar är en och samma person känner jag. Says I can't get stoned. Turn off the lights and the telephone. We do that diddly do for me, I'll do that diddly do for you, and we will diddly diddly do all night. Someday we're gonna rise up on the wind. You know you could lie to me. Så där ja, nu har vi bytt mina däck och allting. Men som jag tror jag har sagt i andra videos, så är det alltid bokstavligt talat alltid någonting med mina bilar. Och den här gången var inget undantag. Mitt vänstra bakdäck hade spik i sig. Och ja, det sipprar ut luft. Och jag kan inte köra med det däcket. Så just nu har jag 3 sommardäck. Nej för fan. 3 vinterdäck och 1 sommardäck. Så på måndag så kommer jag behöva dra iväg till närmsta bilfirma. Eller däckfirma. Någon firma. Kolla om någon kan laga det däcket då. Eller plugga det. Varför är det alltid någonting med mina bilar? Jag förstår inte det. Det är som att allting med 4 hjul hatar mig. Det får väl vara allting för den här vloggen. Och nu kör bilar om mig. En. Två. Så det får vara allting för den här vloggen i alla fall. Så tack så fan för att ni har kollat. Och hoppas ni har gillat den här konstiga vloggen. Det har hänt inte så mycket tyvärr. Men jag blir skitglad ifall ni ger en fet tumme upp i alla fall. Det är alltid positivt att se tummar upp. Och ja, det är väl allt. Och som alltid, peace out! Taking that crown from you. I ain't worried about you.